Jag har kravskada i bakhuvudet. Hittat hennes telefon. Han igen. Hej Martin. Hej. Är du sjuk? Bara förnamnet, jag har varit hemma. Kan ni komma in? Var kom uppgiften ifrån? MI6. De gjorde ett tillslag i Birmingham i helgen. De hittade en adressbok. Ett av namnen i den var Kim Reshaug, norsk medborgare bosatt i Sverige. Och för ett par timmar sedan hittades hon död. En krossad skalle och svårt bränd. Men det går vi inte ut med nu, att det var hon. Det stannar mellan oss. Vilka gjorde de tillslaget emot? EJM. The end justifies the means. Terrorister? Inte direkt. Inte direkt? Ja, men... ja. Om vi ska ta utredningen så får det i alla fall bli utan mig. Jag är sjuk. Vi har satt andra på det. Men vi behöver få tag i Gunvald. Varför det? Han fick ett sms från Kim Reshaug strax innan hon dog. Gunvald? Ja. Är det hon? Ja. Vet Gunvald om att ni har... Nej, vi vill avvakta lite. Varför då? Vi visste inte riktigt vilken sorts kontakt han hade med henne. Vilken sorts kontakt? Vad är det för jävla sätt att gå bakom ryggen på Gunvald? Vi ville bara ha lite mer tid. Till vadå? Men ni tror väl inte att Gunvald har någonting med... Nej, det tror vi inte. Men vi vill prata med honom.